lämnar vi Stockholm och åker 20 mil mot Linköping. Där ska jag få hänga med 16-åriga Amanda Edmundsson. Hon är en gigant på TikTok med över 2 miljoner följare, men går också första året på gymnasiet. Hon kör moppebil och gillar hästar och älskar att sjunga. Och hon är faktiskt en dröm om att bli artist. Amanda skvallrat för mig att idag ska vi få bland annat hänga med henne på en sånglektion. Men först ska vi störa henne mitt i frukosten. Vi är framme! Linköping! Två dörrar, jag väljer den. Hej! Nej, du är ju inte Amanda. Det var någon liten pis. Hej, vi har ju sett. Ja. Mm. Är det bra? Ja, det är bra själv. Kul att vi får komma och filma hos dig. Ja. Häng på. Hej, Hanna. Hej, Hanna. Hej. Jag fick inte hälsa på dig. Ska vi skaka hand? Nej, vi vill inte. Han vill inte hälsa på mig. Den här tycker jag var kul. Kan vi få den på kamera, Simon? Låt mobilen vila här så umgås vi istället. Det här är jag för. Hur ofta sätter du din mobil? Nej, det har aldrig hänt. Det var mamma som köpte den och bara, nu ska vi bli sociala. Och ingen någonsin stoppar sin telefon i den där. Nej. Aldrig någonsin. Nej, men det är ett bra försök, tycker jag. Ja, det var det verkligen. Gud, vad gott det luktar här, Emma. Det luktar liksom... Ja. Är du klar? Ja, du var klar. Här var jag. Mysigt. Och här sitter du och fixar dig. Ja. Och gud, vad många parfymer du har. Du får ta om dig. Den här påminner mig om när jag var typ 17, kanske. Ja. Har du funnits så länge? Ja. Och inte vet jag att du är gammal. Tack. Jo, men jag är ganska gammal och den har funnits så länge. Men du, vi ska ju få följa med dig en hel dag. Mm. Vad står på agendan? Vad ska du göra? Jag ska till skolan, som jag alltid gör. Var lite i skolan. Och sen så har jag sånglektion. Kul. Så då ska du få lära dig lite saker. Och sen så tänker jag att vi möter upp en kompis i stan. Och sen ska du få prova på att vara lite i stallet. Mm. Kul. Så det är ganska mycket idag. Kanske mockan och liten hästbajs. Hästbajs, ja. Vet du, jag ser ju här att jag har lite så frissigt, vidrigt hår. Och du är ju känd för din sån här Messi-bun som alla frågar dig om. Tror att du skulle kunna testa att göra den på mig? Jag är ganska långt hår. Men nu blir jag jättenervös. Nej, men vi kan ju testa, så jag kan ju ta ur den. Men jag vill bara se hur det går till. Mm. Kan du bara ta fram ditt huvud så här? Så? Ja, över liksom. Varje gång vi ska göra någonting med några kompisar så blir det alltid så här att vi måste börja göra i ordning oss lite tidigare för att jag ska locka alla hår. Mm. Okej, okay, så nu får du upp allt hår liksom. Men det ska ändå vara lite stökigt. Det ska inte vara helt, eller? Nej. Jävlar vad det blev. Men jag är ju bara så här när jag typ ska plugga och bara vill få upp håret. Ja, jag ska ha på mitt hårband så att jag... Men nu vet jag vad jag ska göra. Mm. Typ. Så. Men gud, jag kanske skulle ha haft kvar den. Men nu ska vi till skolan snart. Mm. Och det är en ny skola, för du har ju börjat ettan på gymnasiet, va? Mm, ja. Hur går det? Alltså, det går bra. Det känns som att det passar mig också, för det handlar mycket om... det är företagsekonomi och sånt, och jag har ju ett eget företag. Mm. Så det känns ändå som att det passar. Men nu när du bytte skola, är det liksom folk då som säger Amanda Edmundsson går i vår skola, att de kommer fram? Alltså jag trodde typ att det skulle vara värre än vad det är. Och jag trodde inte att det skulle vara så här, oh my god, där är hon. Utan det är mer så här, oh my god, där är hon. Alltså förstår du skillnaden? Eftersom eller jag är ju yngst nu. Ja. Men det har faktiskt inte varit så mycket sånt. Jag tycker att det har varit ganska lugnt. Alltså, och jag tycker det är skönt, för då kan jag fokusera mer på skolan. Jag kan våga gå själv i korridorerna och sånt. Ja. Vågade du inte det på förra? Nej, typ inte. Då var det mycket så här att folk skrek efter mig och typ det var någon gång någon gjorde så här krokben och så här spotta efter mig. Ja, massa sådana saker. Så det var lite jobbigt, men det är mycket bättre på den här skolan. Ah. Men ångrar du ibland att du började med Musical.ly och TikTok? Jag tänker så här, när någon lägger krokben eller när någon spottar efter dig och så. Kan du då bli så här att varför?
Alltså nej, jag tror inte det. För jag vet att det är bara nu som det kommer vara så. Alltså sen när folk börjar växa upp och när jag inte längre går i skolan så, utan jag verkligen kan jobba med mitt eget, så kommer jag tycka att det är värt det. Mm. Alltså jag vet ju det, jag ser ju bara framåt. Så fort det händer någonting så tänker jag bara att ja, men jag har kommit längre än dem. Mm. Alltså, och så är det. Mm. Vad stark du är. Men det är som du säger, man lär väl sig det liksom. Mm. Nej, men så är det verkligen. Det var ju inte så i början. Nej. Var det inte. Let's go to school. Mm. Hej då då. Hej då. Håll i handtaget för att köra så det räcker. It's just what I do when I'm out so. Trying not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Det här ser ut som Amandas skåp. Och du hade inte en jättestruktur. Nej, verkligen inte. Ja, en penna. Det är alltid bra att ha. Jag tappar alltid bort alla pennor. Ja. Jag måste ha med nya varje dag. Vad är det här? Det är frukost som jag fick på resecentrum. Ja, men du ska på engelska lektion. Men lycka till. Ha det fint. Tack. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Hej då. Hej då. Hej. Hej. How did your English clash? Jag var nervös. Åh gud, jag blev nervös. Hej! Hey. How did your English class go? Good. Good, good, thank you. Jättebra. Very much. Vart ska vi nu någonstans? Till min sånglektion. Och hur ofta går du på den? Det är bara en gång i veckan just nu. Och var liksom, varför? För att jag vill få lite bättre kontroll över min röst, typ. Jag vill ju bli artist. Ah, just det. Det har jag ju hört att du vill. Och jag har ju hört dig sjunga också. Du kan ju verkligen sjunga. Har du? Ja, men jag hörde det när Elias Abbas låten. Ja, just det. Du är ju superduktig. Och på din Instagram också har du lagt just upp det, just det, ja. Men du säger att du vill bli artist. Mm. Har det varit någon dröm som du haft länge, eller har du... Alltså jag vet inte riktigt, jag tror typ inte det, för att jag kände att det var så himla omöjligt. Eller jag vet inte hur länge jag har haft intresset heller, men nu under den här resans gång så känns det som att jag har hittat det. Mm. På något sätt, ja. Men fan vad kul, jag är peppad. Ja, jag med. Det här ska bli roligt och ni ska få hänga med. Hej! Hej, kul att ses. Hej. Anna heter jag. Hej Hanna. Hej. Och hej Anna. Välkommen. Tack. Häng på. Då kör vi. Det är en sånglektion. Ett helt team som kommer här. Då kör vi. Inte för mycket. Nu är lite för bra. Ja, nu gör vi så här. Jag lånar dig, så är jag du nu. Så, gör vi den här. Så håller ni kvar den, vi ser framme och så släpper. Då känner ni tydligare i magen, tror jag. Okej. Okay. Men försök att inte dö. Jag tror att jag kommer potta. Ja, precis. Och så lite lösa knän så ni inte liksom blir het. Det är kul. Och då du ska tänka på, kommer du ihåg att vi pratar? J, ja, precis. Bra. 1, 2, 3, 4. I said I hate you, I was angry. I got so mad, I slammed your door. Gud, Hanna, får vi låna dig? Va? Ja, nu är det så här. Nu skäller du. Jag gör någon. Ja, du ska hålla dig. Jättejobbiga pojkvännen. Så nu tar du och sjunger till, för så får du inte börja skratta. Ja. Nej. Okej.
kommer det börja skratta om det. Det är min svaga sida här i livet. Börja skratta, men det är min svaga också. Men jag kan... Vi får se vem som skrattar först. Men jag kan du får nog inte, jag kan kolla liksom. Vi kollar vad som händer. Ja. 1, 2, 3, 5. Det var jättefint. Ja. Jättebra. Da-da-da-da-da-da. Är ni med? Direkt därifrån. Gud, jag ser så. 1, 2, 3. Aha. You can dance, you can dance, having the time of your life. Oh, see that girl, watch that city dance. Jag hörde min egen röst, vad det. Oh, you can dance. Nej, jag tar inte den. Då är lektionen slut. Vi ses nästa vecka. Det gör vi. Mm. Jag fick också med mig en hel del härifrån. Fick du det? Så tack så mycket. Det var verkligen... Gå hem och träna för killen nu. Ja. Så. Ja. Du är välkommen tillbaka. Ja, jag kanske kommer tillbaka nästa vecka. Jag också. Kikar upp här. Vi har en soffa här. Vi börjar köra. Jag tänker mer att jag ska satsa nu på någon slags... Sång. Sång. Ja, det vill bara köra. Det är inte för sent. Nej. Hej då, är det så bra. Hur tyckte du att det där gick? Bra. Du var jätteduktig. Tack, du med. Tack, det var det jag ville höra. Jag tänker att vi ska till stan och träffa Alva, min bästa kompis. Och kanske köpa någonting och fika och kolla lite. Ja, det är kladdkakans dag. Ja, det är det verkligen. Så att vi vill äta kladdkaka. Mm, det blir. Bra, då tycker jag att vi äter kladdkaka. Som vi ska fika med. Mm. Hej, då får hon krama mig med. Hej, Alva. Hej, Hanna, är det bra? Ja, hur är det själv? Och det är bra, vi är väldigt sugna på kladdkaka. Ja, vi snackar om det som händer då. Bra, häng på. Åh, det var jättegod. Visste du vem Amanda var innan ni började plugga tillsammans? Jag visste bara typ lite om det. Jag visste inte jättemycket, men jag visste typ vem hon var och så. Ja. Men inte så här, bara, ja, det var man så här, wow, typ. Nej. Men jag har hört om henne. Men, ja. Upplever att folk runt omkring är avundsjuka på henne eller liksom att det frågas eller pratas mycket om henne och så? Vissa kanske är det, men jag tror inte det är så här jättemycket sånt. Nej. Nej, men jag tror ändå att det är en del sånt. Jag tror det är lite svårt att märka av också. Ja. Eller så här, alltså det, ja. Mm. Jag vet inte. Det är lite svårt att läsa av. Mm. Men jag tänker så här, pratar ni om... Jag tänker, du har ju som Sara Larsson som din idol. Pratar ni mycket om så här, feminism och jämställdhet? Alltså, er emellan, alltså kompisar och så, eller? Alltså nej, egentligen inte. Det är typ ingen som pratar om sånt. Nej. Tycker jag inte. Och det är därför folk inte kan så mycket om det. För att ingen pratar om det. Nej. Typ. Men kallar ni er för feminister? Mm, ja. Mm. Ja, det skulle jag. Absolut. Sen är inte jag jätteinsatt, så jag vågar inte säga så jättemycket. Nej. Eller så här, uttrycka mig så mycket än. Men det är klart att jag är där. Ja. Mm. Verkligen. Hej då, Alva. Ja, hej då. Jättekul att träffa dig. Kul att ses. Ja, verkligen. Ses. Lycka till på matteprovet imorgon också. Ja, tack så jättemycket. Hej då. Snygga brev. Så, då var vi hemma hos dig igen. Mm. Vad ska vi göra nu då? Jag tänker att vi går in så jag kan byta om till Rikare. Och sen så går vi ner till stallet. Härligt! Jag ska få träffa en häst. Ja. Bra. Nästa gång vi ses så är vi i stallet. Hästen märker ju om du är rädd. Men säg inte så. Nej, okej. Okay. Men vad är det bästa med att rida då? Det är typ inte samma sak som att spela fotboll. För att när man rider så är det bara du och hästen. Alltså du... Jag vet inte, men man kommer typ bort från någonting ett tag. Eller det är i alla fall vad jag upplever.
Tycker att det liksom kan bli för mycket av när du håller på, jag tänker med som TikTok och Instagram och allt sånt. Alltså kan det vara skönt att liksom få en paus från liksom att folk ska tycka och tänka om den? Ja, men jag tycker typ att det hanterar stress lite. Eller så här, man kan slappna av på något sätt. För att, alltså du kan inte gå och tänka på allting annat för att du... Nej, jag vet inte, man slappnar av på ett annat sätt typ. Mm. Men Amanda, jag vet ju att ha häst, det är inte bara att rykta hästen när man har häst, utan man måste ju också mocka. Mm. Jag vet att det finns någon box här med hästbajs. Gud vad du vill ha godis nu. Du vill du att jag ska gå? Om du låter oss där en gång till så går jag mocka, ja? Mot hästbajset. Det ser ut som att han har bajsat lite här, hästen. Ja. Det är vanligt att mocka. Det. Man får med lite spån också, va? Men hört, varför har ni inte käkat upp det då? Ska man inte göra det? Det här är han. Jaha. Ja. när jag gick på så högstadiet eller gymnasiet, då fanns ju liksom inte Instagram, det fanns inte Snapchat. Och så här, ifall jag upplevde liksom att folk snackade eller liksom att folk var taskiga eller vad det nu kunde vara, så var det liksom bara i skolan. Det följde inte med liksom efteråt. Eller. Mm. Men jag tänker som idag är det ju inte så. Nej. Hur hanterar du? Jag tänker som i våras så var det ju en massa så här tjafs alltså på dina sociala medier. Och folk var taskiga och så. Hur hanterar man det? Alltså, blir du liksom, hur orkar du? Alltså grejen är så här, jag hatar det här med att man tar saker på sociala medier, alltså verkligen. Mm. Och därför vill inte jag göra samma sak. Då blir det ofta att jag bara backar och ignorerar för att jag vet bättre. Mm. Det är så här, jag vet inte vad jag ska säga, men jag bryr mig nog väldigt lite. Alltså jag kan ignorera sånt. Det kanske för att du har andra intressen och för att du liksom... Men jag tror jag har ganska lätt för att... Alltså se saker positivt och bara tänka att jag ska skita i det för att ja, men till exempel om det hade varit något rykte typ. Mm. Då om jag själv vet sanningen så är det huvudsaken. Alltså det är liksom jag vet inte vad jag ska säga, men jag tror jag är ganska bra på att koppla bort saker och bara sköta mitt eget liksom. Och jag tycker det är jättetöntigt när man lägger sig i andras liv typ och tar och skriver om det på sociala medier och typ hänger ut folk. Alltså jag vet, det var någon grej häromdagen att folk skrev anonymt saker om folk på någon frågegrej på Snapchat. Då var det några av mina kompisar som blev jätteledsna för att det kom ut massa grejer om dem, om deras utseenden och så här jättekonstiga grejer. Mm. Men jag tror jag är jäkligt bra på att se bort från allting. Mm. Och det känns ju väldigt moget också, kunna göra det. Nej, men det är skönt att jag kan det. Ja. För jag förstår de som inte kan det. Att man verkligen tar åt sig också. Mm. Men du, Amanda, jag ska låta dig mocka klart här. Då ska jag dra. Är det lugnt eller? Ja, det är lugnt. Det var jättekul att få hänga med dig idag. Ja, jag fick vara med. Ja, men jättekul verkligen. Och hoppas att det fortsätter gå bra för dig och att du hittar en egen häst också. Mm, det hoppas jag med. Så syns vi. Ja. Nu ska jag rulla hem till Stockholm. Hej då! Hej då! Ha det så bra! Hej då!